till detta webbinarium där vi ska berätta lite grann hur det är att plugga till ingenjör på Mittuniversitetet. Mitt namn är Sandra och jag pluggar risk- och krishantering på campus i Östersund. Med mig sitter Emily som pluggar till civilingenjör inom teknisk kemi i Sundsvall och Marcus som pluggar sportsteknologi på campus i Östersund. Om vi börjar med dig, Emily. Vad var det som gjorde att du valde Mittuniversitetet och vad är det som är bra med ditt program? Jag har alltid varit ganska intresserad av kemi och även lite grann kring entreprenörskap och så har jag tyckt var spännande. Mm. Så då upptäckte jag civilingenjörsutbildningen och just då inom kemi. Och först hade jag faktiskt tänkt att flytta söderut, jag kommer från Sundsvall. Men just det året jag skulle söka så öppnade de den här utbildningen som jag går. Okay. Så då var det ganska självklart val för mig. Så du går ett program som är första året? Eller första, liksom, du var med från början? Nej, det var en årskurs över mig. Men vi är ganska ny ändå. Mm. Så vi har fått vara med och förändra utbildningen ganska mycket. Så det har ju varit väldigt intressant tycker jag. Och du då, Marcus, varför valde du Mittuniversitetet och sportsteknologi? Ja, jag har ju ett väldigt stort friluftsintresse som jag har haft ganska länge. Mm. Och bodde några år i Norge tidigare. Så att jag kände ju att jag gärna ville flytta närmare fjällen. Mm. Och jag saknade bra vintrar. Kommer man från Göteborg så är inte det. Så man är inte bortskämd med det. Så att, då hittade jag utbildningen i Östersund och kände att en ingenjörsutbildning kändes som en väldigt liksom, trygg utbildning att ha med sig. Mm. Och sen kunna kombinera det med sitt största intresse kändes helt perfekt. Ja. Så Östersund är kanon. Och det är också en ingenjörs, det är en högskoleingenjör? Precis, så 3 år. Ja. Mm. Ja. Yes. En vanlig studiedag, man tänker ju sig att det kanske skiljer sig lite från gymnasiet eller grundskolan. Hur skulle du säga att en vanlig studiedag ser ut, Marcus? Ja, det gör den ju absolut. Det är ju mycket färre schemalagda grejer. Ja. Så att ett par föreläsningar i veckan, någon laboration ibland. Mm. Och sen blir det ju väldigt mycket egen tid. Och vad är en laboration då? Nu som jag har gått första året precis, jag har börjat mitt andra år nu, så då har vi en del, vi läste ganska mycket matte i början, så då har vi en del datalabbar i ett program som heter MATLAB, så man lär sig lite av det. Och även lite statistik och sådär. Mm. Men sen senare kommer det även lite materiallaborationer och sådär, man får testa lite olika material. Okay. Spännande, metaller och plaster och sådär. Okay. Och en vanlig studiedag på civilingenjör inom teknisk kemi, hur ser den ut? Nu går jag sista året och jag kan säga att det har ju varierat ganska mycket de här 5 åren. Så i början har man rätt mycket teoretiskt, men ju längre utbildningen har gått så har vi ju kommit mer och mer labbar och vi har arbetat mer och mer i forskargrupper, i olika typer av projekt och så. Mm. Så även vi har ju labbat väldigt mycket, men då mer kanske dels med MATLAB som du också har gjort, men även på labb med kemiska produkter och tillverka nya material och sådär. Det är lite mer hands-on, att man får vara lite praktisk och göra någonting liksom. Precis, just i min utbildning har det varit rätt praktiskt. Mm. Det kommer förhoppningsvis, eller det kommer för oss i trean också. Så det är väldigt, det är mer teoretiskt än det första året. Och sen blir det lite mer praktiska grejer senare. Vi har tillgång till en verkstad också, alla studenter, så man kan, där man har fria händer och göra vad man vill, även på sin fritid. Så det är väldigt kul. Ja, men coolt. Då lär man ju vilja vara där hela tiden kanske. Ja, men exakt. Ja. Men om man inte är där då, på fritiden, vad gör man när man inte studerar, Emily? Jag sjunger ganska mycket. Ja, det gör med en kör. Mm. Det finns ju en studentkör här i Sundsvall i alla fall. Mm. Och annars tränar jag väldigt mycket. Brukar springa en hel del, simma. Campus ligger ju väldigt nära simhallen här i Sundsvall, så det är ju perfekt tycker jag. Mm. Kul. Ja. Och du då, Marcus, vad gör du på fritiden? Kan man nästan gissa när du sa att det var friluftsliv? Ja, kanske? Men precis. Och jag är aktiv i ÖSIS, som är Östersunds studenters idrottssällskap. Mm. Och är ordförande i en sektion där som heter Snö och friluft. Så vi arrangerar ett par turer varje månad. Mm. Allt ifrån lite enklare dagsturer till helgeturer. Och det kan vara vandring på sommaren och hösten.
Och skidåkning på vintern, skridskosäsongen drar igång snart, så då blir det någon skridskotur. Så det är väldigt roligt. Mm. Kul, det finns ju så mycket att göra, även fast man kanske inte tror det från början, att det nästan kan vara lite svårt att välja för att det är så mycket aktiviteter både inom och utanför skolan så att säga. Precis, det finns ju de här, vad heter det, studentföreningarna kan man ju vara engagerad i. Bland annat våran heter Mytech som anordnar lite olika aktiviteter, allt från volleybollturneringar här på campus till olika pulkaåkningar på vintern. Pulkaåkningar? Ja, det har vi haft ett år.